Där är Pausa med Erik Mylund och det är idag onsdag. Ja, och jag har en mycket speciell... Hon står och skrattar här vid sidan av, jag ska ta in henne. Hon driver en otroligt framgångsrik blogg, annikaenglund.se heter den. Och såklart heter hon också Annika Englund. Välkommen hit! Gracias! Och gracias! Hablas español? Nej, jag pratar inte spanska. Du gör inte det? Nej, jag har bara vissa uttryck. Ja, gracias, una cerveza. Hola. Hola. Jaha, Östersund har du varit i. Yes. Du har växt upp där. Ja, jag är ju född i Karlstad, men jag flyttade därifrån när jag var 4. Sen har jag bott i Östersund till typ 21. Sen flyttade jag därifrån. Får du komma tillbaka då? Eller? Ja, men det är klart att jag får komma tillbaka. Jag har ju familj där. Ja. Så att, ja, men jag tycker det är skönt det här att faktiskt komma tillbaka till den norrländska luften och liksom lugnet kontra Stockholm. Så att, det är eller skönt. Hur? Det är något speciellt där uppe. Mm. Ja, jag känner också det. Jag är ju från Hälsingland. Mm. Och det är något visst att komma hem och lämna Stockholm bakom sig en liten stund. Men ja. Sen är det skönt att komma hit igen också. Yes. Mm. När det här med att skriva, när kände du att, liksom, att det var någonting för dig? Liksom? Ja, alltså det var ju så här, jag var ju med i en dokusåpa långt tillbaka, eller långt, 3 år sedan. Efterlyst. Och... Nej, det var det inte. Big Brother. Ja, och jag startade ju bloggen bara för egentligen underhålla de som hade tittat på programmet. Mm. Och liksom berätta att ja, det här är det som händer nu efteråt. För att det var ju mycket frågor kring hur det blev mellan mig och min kille som vi träffades där inne. Och... Mm. Så att det var väl att jag startade den liksom för att ja, visa vad som hände efteråt. Och sen så har jag alltid varit en så här skönhetsnörd, men alltså rakt igenom. Och då tog jag liksom tillfället i akt att tänka så här, ja, men jag kan väl skriva mina skönhetstips och liksom dela med mig av alla till alla flickor. Dela med mig av alla flickor. Exakt. Jobba som hallick nu. Ja, nej, men då tänkte jag då är det ju perfekt liksom att skriva det i en blogg och liksom försöka fortsätta med det. Och sen så vill inte jag börja jobba. Så jag tänkte, jag kan väl börja blogga och kanske tjäna pengar på det. Och det gick jättebra. Men du kan leva på det nu? Jag lever med min blogg. Ja. Mm. För det, jag var inne och kollade så här, och det är ju över, är det runt 200 000 ja, det är ju sidvisningen, ja. Det är helt otroligt mycket. Ja, det är mycket. Och sen så har man ju även Instagram och då kan det ju vara andra folk som kollar det. Och sen har man ju Twitter och Facebook och Snapchat och allt vad det innebär. Men känner du att du kan hålla en distans eller känner du att ibland kommer läsaren lite för nära eller har du någon sån? Nej men alltså jag är ju väldigt personlig i min blogg men jag är aldrig riktigt privat. Det händer ju mycket saker utanför bloggen som jag inte vill dela med mig av. Mm. Alltså jag till exempel lägger ju aldrig ut bilder på min familj eller skriver något liksom mer ingående om dem just för att jag vill skydda dem från allt hat som faktiskt finns i den här bloggvärlden. Vad är de flesta som läser det? Är det tjejer eller är det både killar och tjejer? Nej, men det är nog tjejer. Yngre tjejer skulle jag säga. Jag försöker alltid anpassa bloggen efter att ja, men, yngre tjejer som vill lära sig mer om hudvård och smink och även de här 50-taggarna ska också kunna ta del av det. Som är det inte någon sån som hör av sig? Ja, det är jättemånga sådana som hör av sig. Det är jättekul. Ja. Det är kul att man når ut till så bred målgrupp ändå. Men hur upplever du då? För det är ju mycket som pratas nu om att... Att det är så stor, alltså tjejer, det är så himla svåra ideal för tjejer att fylla ut på något sätt. Alltså jag kan ju säga så här, jag kanske inte är världens bästa förebild på det här, för jag är verkligen för att operera sig. Vill man göra det och liksom känna att det här är någonting jag vill göra, fan gör det. Jag ska skita i liksom om någon ser åt mig att nej gör inte det där för att du mår inte bättre av det. Men jag har gjort det och jag känner mig så här jättefin när jag har gjort det. Och jag tror också att det är att... Många som tänker på det här med skönhetsoperationer tänker på de värsta resultaten. Till exempel när det gäller att fylla läppar eller när det gäller kanske att förstora bröst och hela den biten. Att det blir inte naturligt. Men det är så många som har opererat idag och det är ingen som ser det för att det blir så bra resultat. Och ibland så har man kanske fått barn och liksom, brösten inte ser ut som de var innan. Då är det ju liksom enkelt fixat kanske att fixa brösten om man vill det. Man mår bättre av det. Mm. Så att jag är verkligen så här att... Jag är för det om man vill, men man ska liksom inte behöva känna den här pressen från alla sociala medier att man ska operera sig. Nej, precis. Det är kanske väldigt svårt liksom för mig att förmedla liksom rätt budskap när jag själv har gjort det, men ja, jag vill bara liksom förmedla att det är okej, det är inte tabu. Man ska få göra vad man vill med sin kropp så länge man gör det för sin egen skull och mår bra av det. Mm. Vare sig om det är fettsugning eller fettinsprutning. Yes! Eller inspruttning av något annat. Jag upplever att du får mycket så här näthat.
Oh, gud ja. Mm. Gud ja, det får jag, alltså dagligen får jag det. Men alltså, till en början, det var ju fruktansvärt att höra det. Mm. Det var ju som att man tog ju verkligen åt sig att man var ful, att man var dum i huvudet, att man liksom var ett jättedålig exempel. Förlåt, det var jag som skrev. Nej, det var jag inte. Förlåt, jag måste bara skicka in det. Nej, men det skulle jag inte tro. Nej, men och det var så jättejobbigt och jag kände bara att jag orkar inte mer det här. Och jag har aldrig varit så deppig i mitt liv som jag var under den perioden. Men när sen, var det här ungefär då? Det här måste varit julen 2012 kanske det var. Mm. 2013, alltså vintern tror jag där omkring. Nej, men det var så jättehemskt. Men sen så blev det liksom till slut att bägaren, den var så full och den bara rann över. Sen gick det helt plötsligt inte att fylla den. Men det var bara som att allt bara rann av mig. Så att jag kan få så mycket hat, men jag känner bara att det är ingenting man ska ta åt sig av. För att det är inga personer som är i ens närhet. Och det är alltid viktigt att lyssna på de personer som man har i sin närhet. Mm. Alltså, man ska bara fokusera egentligen på det positiva. Fast att man ser de här dumma kommentarerna och det behövs 10 positiva för att överväga den här negativa. Mm. Men nej, men det blev till slut att jag bara kunde bara skjuta åt sidan. För det var så enkelt att bara trycka på den där papperskorgen vid den där kommentaren och bara försvann. Mm. Och det var liksom... Man, vad skönt ändå. Ja, det går inte att ta åt sig mer. Nej. Så att, det var skönt att den där bägaren inte gick att fylla nu mer. Ja. Är det lätt att vara en förebild då? Jag antar att du får ta den rollen. Alltså jag har ju inte valt att vara förebild. Mm. Men det blir ju ändå att jag tänker att jag har ju en lilla syster som är 13 år. Och hon läser ju min blogg. Och det kan vara väldigt svårt att försöka hela tiden tänka att man måste anpassa den efter andra. Utan det här är min blogg. Det är jag som skriver den. Mina tankar och åsikter. Och det som jag vill liksom få fram. Och ska jag hela tiden tänka på att jag måste anpassa den efter personer som är väldigt unga, är väldigt äldre. Då kommer jag inte få fram det här som jag verkligen vill få fram. Mm. Och så det här att vara en förebild, då, det är väldigt svårt, det är ingenting jag har valt. Men jag hoppas ändå att de här unga som läser, att de kanske läser det som är bra, de här tipsen. Men kanske inte det här med skönhetsoperationer och sånt som kanske 50-taggarna behöver. Åh gud, don't hate me. Du, jag tänkte att vi skulle köra några frågor här. Mm-hmm. Och det är liksom, ska du grilla mig nu? Ja, men det är lite så här, det är ganska enkelt. Men du får välja, det är lite antingen eller. Du yes. får välja, ja. Och jag tänkte så här, att du, jag kommer läsa upp frågan och så får du tro vad jag kommer svara. Jag får ställa fråga. Yes. Ja. Vad du kommer svara, vad jag tror du kommer svara. Ja, yes. Jag kommer göra samma sak på dig då. I get it. Vi börjar lätt enkelt. Instagram eller Facebook? Vad tror du att jag... helst välja. Ja, du ser inte ut att träna, så Facebook. Men alltså, alla instagrammare vill ju lägga upp bilder på sina kroppar, tänker jag. Var det rätt eller fel? Tack så hemskt mycket för att du kom hit idag. Vi hoppas att jag hörde hela kontrollrummet bara... Men var det rätt? Kör du Facebook? Ja, Facebook väljer jag. Säger jag. Jag tror att du väljer Instagram. Att du älskar alltid att lägga bilder på dig själv. Alla dagar. Men jag älskar mig själv. Hur ofta gör du duckface? Ja, men det är ju en säker post, den här. Den. Men är inte men, den lite... Jag vet, men jag försöker hitta någon ny, men så fort det kommer en kamera och man bara, åh, jag måste gå på något snabbt, och blir den här. Men ja, nej, men jag ska försöka komma på något nytt. Mm. Jag kanske bara gör det. Tvärt. Oj. Vinkeln. Wow. Här kommer den. Kolla in i kamera 1 och så kan vi göra en. En vink. Där är den nya posen. Alltså, det här är jättejobbigt att jag sitter på den här sidan. För det här är egentligen min bra sida. Så här. Du ser ju. Det här är ju bättre än den här. Men ser du inte det? Det är jättetydligt. Ja, men här, sätt den. Tack. Efter nästan hela programmet. Så. Så. Oj. Vad mjukt det var. Ja, fast vänta här nu. Varmt. Det här blev ju fel. Men nu blev det som du visade. Ja, skitsamma. Det är så här jag ser ut. Det är bara att acceptera. Ja. killkompisar eller tjejkompisar? Som du gillar. Som jag gillar. Som jag alltså, ja, som man kanske har flest av. Du har kanske tjejkompisar? Mm, nej, det har varit osäker faktiskt. Jag tror faktiskt att jag har fler tjejkompisar. Du är inte så macho. Jag tror att du har fler fnittrande tjej. Nej, jag tror faktiskt att du på något sätt jag vill tro att du har fler killkompisar. Jag har fler killkompisar. Ja, du har det. Mm. Tjejer är så bitchiga. Du verkar så himla avslappnad.
i min närvaro. Ja, men jag kommer jättebra överens med gaykillar. Ja. Är det så? Ja. Du tror att jag är gay då? Är det därför? Ja, vi kommer ju inte överens efter målet, så att... Ja, men det är bra. Det är faktiskt jag också. Nej, men jag faktiskt. Alltså, jag är så här... Jag har alltid umgåtts med killar ända sedan jag var liten, för det är så här, jag är ju fotbollstjej och liksom sporttjej annars. Så att det blir så här, tjejer har alltid varit så jävla bitchiga och elaka. Så därför har jag hållit med killar, för killar är så här, är det någonting då slåss de, sen är det över. Tjejer är så här, gå och snacka bakom ryggen. Så att... Har du slagits någon gång? Vill man ju fråga då? Måste jag svara för det? Jo, men det har jag faktiskt. Ja. Det har jag. Berätta för oss. Men det var för att så här var det. Nej, men gud vad pinsamt. Det är såklart på krogen. Det var en tjejkompis och jag stod och dansade, och så kom det fram en jättestor tjej så här fram till henne och bara stod och kollade på henne. Hon var jättefull, den här tjejen. Och så bara puttade hon henne. Och jag fick så här värsta adrenalinkicken och bara, alltså jag tänkte inte, och så bara smack. Och sen så får jag så här panik, för jag börjar känna att hon drar i mitt hår. Och då står jag där och bara matar på. Och sen helt plötsligt så är det någon som bara drar isär oss, och sen så var det så här, shit. Det här var mitt första catfight, typ. Kändes coolt. Lite coolt. Ja, men det känns ju lite pinsamt nu efteråt. Ja, det är ju inte. För jag är ju annars ingen som slåss. Nej. Jag kan slåss verbalt. Det är bra. Mm. Ja, nej, jag har faktiskt, tror att jag har varit i slagsmål. Du har ju inte berömt min fysik säkert. Riktigt än. Du har säkert någon syskon eller någonting som har slagit dig eller så. Lilla syster, ja. Jätteont. Nej, jag har slagit. Ja, en gång har jag nog startat upp ett slagsmål. Men det var på Kreta, min dåvarande tjej, hon hade varit inne på toaletten. Och då hade det kommit in en kille där och tryckt upp henne på väggen. Och då slog det svart. Ja. Ja. Men det förstår jag. Fick det jag har sagt. Kan alla tjejer? Han har flickvän. Nej, jag har inte flickvän. Inte längre. Inte längre. Hon träffar den där killen sen och så gick hon. Jag vet. De bor där nere på Kreta. Och du sitter här i en svart studio. Ja, exakt. Helt ensam och får inte beröm. Jo, du gör det här jättebra. Nu ska vi se. Ja, singel eller upptagen? Ja, vad tror du? Singel. Jag har redan fått svar på mig. Jag tror att du, är upptagen. Ja, obviously. Obviously. Aldrig få kyssas eller aldrig få ha sex? Åh gud vad intima vi blev här. Jajamän. Vi är där nu i vår relation. Nej, men jag skulle faktiskt kyssa. Nej, alltså jag skulle hellre kyssa än ha sex. Faktiskt. Jag tycker det är mer liksom mer känslor inblandat i en kyss än sex. Faktiskt. Svarat mig nu eller svarat dig själv? Okej. Jag svarat mig själv. Jag tror men att du väljer kyssa. Ja, okej. Jag glömde vart det. Men okej, dig då? Ja, men du är säkert mer så här. Du är mer så här, det är som ett frimärke, slicka, sätta på, skicka iväg. Slicka, sätta på, skicka iväg. Ja. Ja, faktiskt. Är det så? Ja. Jag betalar inte för frimärket dock. Jag betalar aldrig för frimärket. Harry, tack så hemskt mycket för att du var med. Tack så jättemycket. Och vi är tillbaka imorgon, och då kommer Molly Sandén att besöka oss. Ha det bra! Hej!